Jag tog helt fel bank här. Kan man ejla om mig? Vad är det där? Jag ramlade ut för. Så jag ligger. Jag är fortsatt på starten. Ja, det vet ju alla. Jag kan inte tro det. Jag ramlade ut för 4 gånger. Och det alla gångerna har varit rätt för checkpoint. Nej, det ska inte gå. Jag skjønner ikke hvorfor jeg spiller så dårlig, men jeg lurer på om det for at jeg har noe lag. Ja, men du har ingen aning de bommene jeg gjør. Det var jo ikke lurt. Ingen aning hvor dårlig jeg spiller. Jeg kommer med faen meg også videre.